Han är mojo. Det är så coolt det här fisket alltså. Utan. Ja då. Ja! Tycker vi tar en till? Hej och välkomna återigen till ett avsnitt av ibåtenmedia.nu. Här ska vi träffa underbara Evelina Henriksen. Men ni kanske undrar varför vi är här. Evelina, vad säger du? Varför är vi här? Vi är här för att CrossFit, som vi nu ska köra en liten wood med. Jag och Björn ska ju tävla här nu då. Det här är en stor del av mitt liv. Förutom fiskearbete så är det här jag är när jag är ledig. Så jag är här för att få duktigt med smisk i CrossFit. Och vi har gjort en vod som heter 666 The Beast. Som vi, ja, en ABU-vod kan man säga. Och det består av thruster, knees to elbow, marklyft, chins eller pull-ups, ground to overhead och burpees. Precis. Och den är ganska enkel. Vi ska alltså göra 6 repetitioner. Det är 6 övningar och vi ska göra det i 6 varv. Exakt. Ska vi göra. Så att jag hoppas på att jag ska överleva det här. Jag vet att Evelina, grymt tränad som hon är, kommer ju att äga det här. Ja, vi får väl se. Alltså, jag har ju lite prestationsångest, det kan jag säga. Ja, och jag är nervös som fan. Ja, jag. Men det ska bli roligt. Ja. Jättekul. Nej. Är du redo? Jag är redo. Då kör vi. Då kör vi. Jag fick ju som fisk också. Här är fan inte en chans. Jag försökte hitta in i mig själv när det gick. Hon var alldeles för bra. Men nu väntar jag fisk istället. Exakt. Då får jag. Det är min tur att försöka glänsa då. Va? Vi hoppas det. Gäddrottningen. Det här var roligt. Det var jättekul att du ville komma och köra med mig. Ja. Men jag håller med Björn. Det var mycket jobbigare än vad jag trodde. Jag är så här, jag testar ju inte innan, jag bara kör. Jag vet att Björn har smygkört lite, en annan variant. Ja. Men nej, det vart hårt. Det jag sa, det är jobbigt att jaga någon. För då, ja, då ligger man på extra mycket hela tiden. Ska man köra en själv, då är det helt andra förutsättningar. Ja, du tog ju ledning efter första varvet direkt och sen bara, så var jag efter. Ja, men, jag måste säga det, folk som inte förstår hur tungt det här är. Så tycker jag vi två utmanar er där ute att göra exakt samma vod. Och sen så slå Evelina hennes tid. Exakt. Vi lägger ut allting och vikterna som vi använder också. Absolut. För det är viktigt. Man ska köra samma vikter om man ska utmana oss i det här. Jajamensan.
Men nu är det gäddfiske som väntar. Mot båten? Mot båten. Ja, må bäste man kvinna vinna. Ja, ja. Ja, då är vi tillbaks. Rena, utvilade. Ja. Och då är det dags för mig att ta en revansch efter jag blev totalt dominerad. Ja, inte totalt. Ja, men nästan. Nej. Jag skilde 3 minuter nästan. Ja. Ja. Men du gick ju ändå på lite sparlåga. Ja, lite. Ja. Hade lite mer att ge. Ja, det hade du duktigt. Du höll mig på ett behagligt avstånd. Ja, men du vet, man lär ju. Jag gick in all in för det där. Ja, det är klart. Ja. Det gjorde jag ju också. Ja. Nej, så jag vill ha en gruvlig revansch efter att ha blivit sådär. Men vi ska se till att få ha jävligt roligt idag. Mm. Det tycker jag. Mm. Men det känner jag, det är alltid det viktigaste. Ja. Alltid det viktigaste. Det är klart. Mm. Och sen ska vi få lära känna vem Evelina verkligen är. Det tycker jag. Mm. Det ska bli riktigt kul. Mm. Får se om jag är intressant eller inte. Ja. Ja. Jag ska börja fiska med en regnbåge i McPike. Det blir mitt startbete idag. Mm. Och du kör en? Jag kör också en McPike 25 cm. Det här är båda de här är från den nyaste serien, där det är Reel serien och sen har jag en också, men den är inte riktigt Reel, men det är min favorit. Det här är ju Motor Oil Perch med en Instant Beast spinner. Kan ju vara så att jag fått idén ifrån någon Tobias Fränstam, men det är ett grymt bete om det funkar. Så jag måste ju bara prova att börja med det här. Ja, det jag tror stenhårt på det här. Ja, nu sätter vi igång. Mm? Som man säger, damerna först. Oh. Så du får alltid börja, jag är gentleman. Mm. Så du får väl i alla fall 2-3 sekunder innan jag kastar. Ja, men det är snällt. Det är snällt. Ja. Ja, men det kan man komma långt på. Ja, det är bra. Ja. Idag ska vi börja fiska på grynnområden. Som ni ser här så har vi 20 meter. Kliver upp till 15, bildar en liten platå här som sen kliver upp vidare till ett grynnområde med 1 meter på topparna, 2 meter och sen kliver det ner. Jättefin stora stenar, jättebra gömstämmer för gäddor och stå och vila och i jakt. Så där ska vi börja fiska. Nu kör vi, Evelina. Intressant ändå med, jag fiskar ganska mycket med instant senaste tiden. Ja. Men antingen så är det hett eller så är det så iskallt. Alltså det är antingen eller, det finns ingen mellanting. Men när det är hett, då är det så överlägset. Så att jag förstår att Tobbe älskar sina instant, jag förstår varför. Det är jag. Grymt effektivt. Men, det är ganska roligt också, för funkar det, då funkar även atom. Ja. Och det är så skönt att bara, jag tar ett lättare spö och kör lite atom. Ja, just det. Fantastiskt kul. Och nu, ska jag kanske säga det också, nu kör ju vi hullinglöst. Ja. Det här är ju min pike fight uppsättning, så det kan ju bli riktigt spännande det här. Då får vi se till att hålla press på grejerna. Ja, oh ja. Hur gammal är du? 34. 34. Tänk om man måste tänka efter. Ja, jag vet. Jag behöver också göra det. Ja. Jag är också 34, om vi lägger om allting. Ja. Ja. Mm. Ja, men då gör vi det. Då gör vi det. Jag är också 34. Ja, 34. Ja. Bor i Gävle. Ja. Mm. Fiskar på min fritid. Inte som något... Jag arbetar ju inte med det. Och det tycker jag är ganska skönt. Ja, du har ju faktiskt ett arbete som framförallt i dessa tider är ju sjukt beundransvärt. Ja, jag jobbar ju som sjuksköterska på ambulansen i Gävle. Ja. Och det har ju varit mitt drömjobb sedan jag var typ 15 år. Häftigt. Mm, men det tog ju sin tid innan jag hamnade där. Men det kändes som att det var det absolut bästa sättet att ta sig dit. Alltså för att det är inte ett jobb som man bara, jag vill börja på ambulansen. Nej. Ja, jag börjar där imorgon. Det är väl lite jobb bakom det. Ja, det är det. Och för det gäller ju att vara ganska bred. Ja. Du ska ju åka på allt. Du kan ju åka på allt från en förlossning till ett hjärtstopp på en äldre människa. Så du har ju allt emellan där. Men det är ju världens roligaste jobb, tycker jag.
Jag trivs otroligt bra. Jag skulle aldrig vilja göra något annat. Vad kul. Så nu har man verkligen så hittat hem. Ja. Och sen så fiskar jag ju som sagt när jag är ledig. Och tränar. Jag tänkte precis. Ja, jag får inte glömma träningen, nej. Ja. Och tränar. Ja. Och tränar. Ja. Det är typ så här, det är typ den jag är. Men hur har det varit i de här tiderna nu då? Ja, alltså det är jobbigt. Det är det. Det är jobbigt. Dels för att alltså jag tycker att det är jobbigt att se folk som blir så otroligt sjuka av det här coronaviruset. För att jag förstår att det är det du vill komma till, att precis. Det har varit det nu. Det är jobbigt. Och det är jobbigt att man vet så lite om det. Hur mycket det smittar och hur lätt det smittar. Det verkar ju vara en fruktansvärd spridning på det. Och det har ju påverkat oss helt hur vi arbetar. Ja, det förstår jag. Ja, och man är ju otroligt utsatt. Ja, det är klart ni är för det. För att vi kan ju inte klä på oss i full mundering på varenda körning vi åker. Det funkar ju inte så, utan vi får ju gå efter vissa riktlinjer. Ja. Så att det känns lite löjligt ibland när man så här, man kommer in med termometern det första man gör. Bara, hej du, jag ska bara kolla så att vi kan fria liksom från corona. För annars blir det ju på med skyddsmask och det är hela köret. Och det ska ringas och kollas med bakjourer och vart ska vi någonstans, vart får vi komma in och ja men du vet, lite sådär. Okej. Men det var jobbigast i början när man inte hade rutin på det. Just det. Nu när man har jobbat tag då är det såhär, nej då får vi misstänka covid, men då så. Då, alla vet vad man ska göra och det funkar mycket smidigare. Men det tar ju längre tid, bilar blir ju stående för att det ska städas. Ja, och det är sånt där som... Sånt man inte tänker på. Nej, riktigt. Precis. Så att, men det har varit tufft. Jag tror alla tycker det. Så är det. Men det går. Jag bara längtar tills det här är över. Ja. Och frågan är, när är det över? Precis. Ja, det blir nästa. Vad ska vi köra nu då? Ska vi testa lite tail? Jag gillar, alltså jag är ingen riktig tail-människa. Så, alltså förstår du vad jag menar? Jag har ju vänta fått nu. Jävligt tåg. Fint. Jag tänkte säga det, tåg. Ja, mm. Jo, men samtidigt så, jag vet inte vad det är med just tail, att jag inte... Alltså ska jag verkligen våga köra det här? I sannhet? Nej, jag tänkte mest på hullingsfritt. Ja, det är klart. Det lär ju vara att fightas. Vi lär ju fightas på samma villkor. Kanske. Ja. Jag kör ju ibland lite. Men för gör du inte det, då har du ju ingenting att skylla på. Förstår du? Om du kör dina hullingkrokar, då kan du ju inte skylla. Men jag brukar aldrig skylla på saker. Nej, vi får pressa in dem i hoven då. Ja, det gör vi. Vi går upp och tar en ny drift. Det gör vi. Kolla klockan eller? Ja. Jag kände att jag var tungt. Nej, men jag var tungt. Evelina Skalman. Ja. Var tredje timme, det slår aldrig fel. Ja, men det ska ju vara. Egentligen ska man ju få i sig var tredje timme. Nej, jag gick faktiskt ännu hårdare in och har gått på ett kostschema. Det är så? Ja. Varför då? För att jag vill... Alltså jag tränar så hårt. Ja. Jag sa det till min sambo här. För han bara, vi behöver inte plocka med dig matvågen. Jag bara, men du, sa jag. Jag lägger minst 15 timmar i veckan på träning. Då tar jag med mig min matvåg om jag vill. Jag vill optimera nu. Alltså för så hårt som man tränar så vill jag ju liksom få ut det bästa. Ja, det är klart. Ja. Jag har inget annat att pyssla med. Ja, jag fiskar och jag jobbar. Men låt mig då hålla på med min träning. Och se hur bra man kan bli. Men jag tror vi kanske är ganska lika då. Att man någonstans, antingen så gör man det 100%, ja. Eller så kan man lika gärna skita exakt. I det. Ja. Så att göra en halvmesyr av det hela, det blir bara, det blir bara skit. Så blir man bara missnöjd av exakt. Sig själv. Liksom. Ja. Så jag köper det, alltså helt och hållet. Mm. Jag hade så jävla roligt när jag körde mycket crossfit förut. Ja. Men det blev ju, som du säger, runt 15 timmar i veckan som man spenderar. Mm. Och jag är ju fystränare för mina barn. Och även med hela laget då, plus dem själva, så det har jag sagt så här, mitt bäst före datum har gått ut. Så nu lägger jag all tid på dem istället. Ja, Och se till att de ska bli fysiskt bra tränade och ha de möjligheterna sen resten av livet. Ja, exakt. Och lära sig det liksom att
träning, det är en del av livet. Ja. Men det är fantastiskt, alltså, hur bra du mår. Alltså, det där har vi pratat om många gånger. Att det här att ja, men dagens ungdomar mår så dåligt. Börja träna, säger jag. Precis. Sluta sitta framför datorn, ut och rör på er. Det finns ju inget bättre. Nej, verkligen inte. Det är som med mitt jobb. Alltså, jag tränar ju, det är ju inte bara för mitt jobb. Alltså, jag älskar ju att träna. Ja. Men alltså, orkar inte min kropp. För jag kan ju säga så här att vi får ju faktiskt lyfta ganska ofta. Ja, och bära och bubba. Och det lär man ju hålla för. Alltså, jag skulle ju sluta om jag kommer hem till en patient och så bara nej, jag orkar inte det här. Visst, det finns ju undantag. Ja, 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 ja. Men du vet, det här det standard, det ska man klara av. Och speciellt om du är tjej och väljer att jobba. Ett fysiskt med ett sånt jobb. Ja. Ja, absolut. Ja, du är ju inte så lång heller. Nej. Men du är ju fruktansvärt jävla stark. Ja, jo, men det är ju saker jag... Det är min målsättning att bli stark. Men jag ska säga... Du är ju lätt starkare än... Jag ska säga 70% av män. Kanske. Ja, ja, ja. Lätt. Ja. Kan nog vara. Jag menar, vi bara sover och gör thrusters 35 kilo. Ja. Det är många män som inte fixar att göra det. Ja, ja, ja. Och sen i förhållande till att faktiskt orka göra det och sen orka gå vidare till nästa. Mm. Och jag menar, är det ett sånt läge när ni måste verkligen kliva in så är det ju... Mm. Då sätts ju fyset på prov. Ja, oh ja. Precis som brandmän ja. Och så vidare. Liksom. Och sen, visst, du kan ju säkert göra saker på ren vilja. Alltså, förstår du, när man jobbar när ja, det är kritiskt. Absolut, absolut. Men hur skadar det din kropp då? Alltså riskera, tänker jag, med rygg och allt möjligt. Ja, där hörde du det. Såg du vart det var eller? Ja. Och sen är det ju... Sen är nästa del, det är också hur väl, om du inte har bra fys och du utsätts fysiskt, alltså, och du inte har din syreupptagningsförmåga, då funkar inte hjärnan. Nej. Du kan inte ta rationella, bra beslut. Nej, exakt. När du börjar bli för trött. Mm. Nej, så är det. Så att... Men, hur kändes det att bräda alla killar i förra årets bike? Va? Ja, det var ju helt magiskt. Helt magiskt. Det var bara ju så sjukt. Bara ställa sig och säga, sitt ner! Ja, det var så sjukt härlig känsla. Ja, men det kanske syndes också. Ja, det syndes. Ja, men alltså, det går liksom inte att känslan. Beskriva. Ja, men för de som inte har varit med och tävlat på det sättet förstår inte hur man mår på finaldagen. Ja. Alltså du har ingen energi kvar egentligen. Och jag och Tobbe som... Vi hade ju träningsfiskat och tyckte att det kändes ganska bra inför första två dagarna. Eller första dagen. Vi hade ju Sjö X också. Ja, just det. Och sista dagen, då kände vi så här, vi har allt för dålig koll på den här sjön. Det kan gå hur som helst. Men vi fick ju till det ganska bra så där. Och kände att ja, men vi kommer nog inte komma sist. Och så kliver den där på. Och då hade man helt plötsligt chans att vinna. Ja. Så det är så mycket en fisk kan göra. Ja, nej, men det är skön känsla. Det är det verkligen. Men jag ser ju inte så heller att jag brädar killarna. Förstår du? För jag ser mig bara som en i sammanhanget. Ja, men det är helt rätt att det ska tänka så. Det är mitt mål också. Men jag tycker ändå det, du är ändå, alltså hur vem du vrider så är det ju liksom, vi är ju killar och tjejer liksom. Ja, jo, det är vi ju. Så att allt retar någon, tänker jag. Ja, jo, men det gör det ju. Jo, men så är det, och visst. Och det har man ju fått känt på under åren. Ja. Och det har ju tagit ganska lång tid, tycker jag, för att bli accepterad fullt som att man fiskar. Förstår du, på det sättet som jag vill. Det ska inte vara så, men jag köper argumentet. Ja, men så är det. Men sen så tänker jag ofta så här också. Ja, men visst, det finns ju... Det är inte alla som är glada för en skull. För vi är ju många avundsjuka, men det är inte bara för att man är tjej. Det är för att folk är kanske avundsjuka överlag. Ja, på folk som drar någon bättre fisk, liksom. Men avundsjuka finns ju alltid, ja, tyvärr. Ja, exakt. Det är alltid folk som anser att de ska också bli belönade på samma sätt. Men oftast är det så att de inte lägger då samma tid, energi och arbete bakom. Nej, för att nå dit. Så är det ju. För alla människor som sätter upp tydliga mål och sen så jobbar för det, de tar sig dit. Men oftast är det så att man ger upp alldeles för tidigt. Men så är det ju. Alltså, man har ju... Man,
Man fiskar ju väldigt, väldigt mycket. Alltså det är inte det här, många som kan skriva till mig efter ett tag om inte jag har lagt ut någonting. För jag är inte såna supersociala medier och jag måste lägga ut något varje vecka. Jag är så här, jag tar det när det kommer något häftigt liksom. Jag bara, har du slutat fiska? Jag bara, nej, jag har inte slutat fiska, jag lovar. Jag har bara slutat. Jag bara orkar inte, jag orkar inte liksom lägga ut allting som jag gör. För jag ser ingen mening i det många gånger. Nej. Jag vill också kunna bara åka ut och bara åka ut och fiska lite. Eller hur? Det var lite trevligt. Ja, så är det. Men jag, så är det kul att man träffar Tommy. Ja. Som är lika. Jag var ju inte lika. Det var ju alldeles i början av min lilla sportfiskekarriär, som jag kallar det. Som jag träffade honom. Ja, men hur träffades ni? Han verkar ju vara en helt underbar kille. Han är fantastisk. Han är världens bästa människa. Ja. Vi träffades i Älvkarleby när vi fiskade havsöring, fast på varsitt håll. Okay. Jag var där med en annan kompis. Ja. Och så såg jag att han stod och fiskade och då kände ju Kalle då, Tommy. Ja. Så då bara, vi går och surrar med dem där. Bara okej, okay, sa jag. Och så pratade jag lite med honom och så tänkte jag så här, den här ska jag gifta mig med, tänkte jag. Så sen fick jag jaga han lite grann. Fick du det? Ja, fick jag. Men det var kul. Ja. Det är klart. Det är också en utmaning. Ja, ja. Nej, Marka var väldigt ödmjuk, jättetrevlig, snäll. Ja. Så att Så ni träffades då genom fisket? Genom fisket. Ja. Och ni fiskade tillsammans så mycket ni kan. Ja, det blir ju så. Ja, ja. Fast nu sommartid så fiskar jag mycket lax på egen hand. Ja. Jag brinner lite mer för det än vad han gör. Ja. Han är ju lite mer, han gillar både gädda och abborre och han bara, ska vi ut och fiska abborre? Jag bara, nej, gör det du, så åker jag fiska lax. Vi kör så. Vi kör så. Ja. Nej, så att, men gädda det fiskar vi ju jättemycket ihop, både vår och höst och så det är jättekul och skönt att alltid ha någon som man kan åka med. För det var som vi pratade om igår, att det är skittråkigt att åka och fiska själv. Ja. Det är det ju. Det är inte, man, det är ju, för mig är det en del av hela grejen. Ja. Det är att ha sällskap. Exakt. Och dela glädjen. Ja, absolut. Ja. Och sorg igen. Ja, precis. Ja. Det går ju en del dåliga pass också. Det får man inte glömma bort. Så är det. Absolut. Ja. Men du, här händer ju ingenting. Nej. Så jag tror att det är dags för oss att byta plats. Mm. Och, ja, nu har vi testat lite allt möjligt här. Så att, ja. Det borde ju ha kommit upp någon om det är någon som var sugen. Men... Så jag tror vi ska åka på nästa grunda. Mm. Just på den här kanten har det varit som bäst. Ja. Tycker jag. Just kanten här och sen utkanten. Okej. Okay. Ja. Vi kör. Vi kör. Jag ska ha den på instant idag, jag har tänkt. Kan vi inte bara dra en enda fisk idag och det är en gris. 13.23. Ja, eller hur? Bara en enda. Ja, ja, men det behövs bara en. Det jag tycker är absolut roligast att fiska efter stor fisk. Jag blir hellre utan än att få en liten då. Nej, sista kastet. Mm. Oj. Snyggt. Kort sista kast. Det var ett kort sista kast. Fan, det är inte ofta man får overruns med en rev och beast, det kan jag säga. Nej. Men där lyckades jag. Jag har ju min ställd lite på gränsen. Jag har Men jag vill ju kunna kasta så långt som möjligt. Ja, jag har den. Oj, vänta. Den är inte ens på, ser jag nu. Vänta, jag kanske ska åtminstone så att det inte ramlar av. Ja, men det kan vara bra. Nej, och jag tycker att alltså, rev och torrobisten är ju... Den kastar ju precis lika bra som rev och bisten. Ja. Den är ju hur smidig som helst att fiska. Den är lite större, men jag brukar ju vilja ha det om jag typ kör med instant eller något tyngre bete. Det tycker jag är lite trevligare med en större rulle. Det blir mer att hålla i. Men annars är perfekt. Vad är det för bromsstyrka på den där, vet du det? Det är väl en aningen lättare än, alltså den är inte lika kraftfull. Den här är inte kraftfull där. Oh, ja. Där den. Men jag kan inte siffran i huvudet, kan jag inte. Men det här är, alltså där är ju, jag älskar den här rullen. Ja, jag alltså verkligen. Ja, jag har ju nästan bara såna där rullar. Och en sån här. En sån, ja. Ja. Men jag, i och med att jag har inte jättestora händer. Nej. Så jag tycker att den här Revobisten sitter skön. Jag får skavsår av lite större rullar. Ja. Alltså större lågprofiler.
För jag har väl någon form av kastteknik eller någonting som gör att jag skaver med fingrarna. Ja, ah, just det. Mm. Och så kan jag inte hålla så här. Nej, jag måste hålla. Men jag förstår inte folk som håller här. Det kan jag inte med. Hör du det, Jakob? Nej, jag får liksom, jag får ju den här effekten då. Är det för att man har korta armar eller? Nej, det kan ju inte. Holgersson jag måste hålla här. Fan med babianarmar. Precis som Jakob. Ja, och de håller här. De håller båda. Men Jakob, han måste hålla här. Okej. Okay. Då får han till mothuggen på ett bättre sätt. Det förstår inte jag, men ja, det är bra att alla är olika. Det är bara för att han saknar pulver i bickarna. Han måste ha allting. Jag tror det. Fan, här var det ju dött alltså. Nej, vi åker vidare. Och nu har vi äntligen fått lite vind. Och då tror jag faktiskt att det kommer smälla på här faktiskt. Vinden gör ju helt klart underverk med gäddorna i såna här klarvattensjöar. Jag har fått mest kontakter just i kanterna här och på just 3 meters där. Okej. Alltså jag vill fiska mig hela vägen in då. Ja, det är klart. Fan, gjorde jag ingen mothugg ens? Såg du den där? Nu har jag hullinglöst så nu. Det är lugnt, jag är beredd. Nej, det är ingen jätte. Det där var det sjukaste. Det var en sån där mjuk. Han bara, det var som att han bara... Jag sa ju instant, sa jag. Första kastet. Det är helt okej. Okej, upp, är redo? Upp. Helt okej. Instant. Va? Det här har vi längtat på hela dagen. Kul! Så har det lite vind. Första kastet. Boom. Och så är gentlemannen och låter damerna vinna. Det är klart. Jag tar den första. Ja, precis. Inte vinna. Ta den första var det. Ta den första, ja. Jag tog tillbaka det där. Ja, exakt. Kolla, han bara slajsa mig med spetsen på kroken i luften. Jag hade inte ens tummen i närheten. Ser du vad välgödd han är? Fantastiskt fin. Uff. Vilken kondis. Va? Kolla in. Jag undrar om det var en sån där tand som skar upp min tumme. Så. Jaha. Kondis. Fantastisk. Första. Jättefin kondis. Jättefin. Första. Kolla buken, vad fin han är. 90 fisk. Uff. Ser ut som mig. Ja, vad härligt. Det var en bra start. Det var en jättebra start här. Jättebra start. Och det är skönt att... Ja, nu leder jag då. Ja, det gör du. Ja, det gör jag. Det var lite mer vind just där. Pigg och glad. Hej på dig. Ja, men det var skönt. Jäklar, det måste vara hans tand. För det bara var i luften, han bara kastade med huvudet. Och så bara... Plåster? Nej, jag har det där. Det slutar nog blöda snart. Det är alltid skönt att få den första upp i båten. Ja, verkligen. Att man har det liksom avklarat. Ja. Och så gav ju det mig, vad heter det, svar att de vill ha, att de gillar instant. För det kan ju vara så att de bara ratar det. Och så vill de bara ha gummi utan instant. Det kan ju vara lite stökigt, men jag tycker det brukar funka bra när det inte är sprutsol faktiskt. Ja. Men den här är ju slut alltså. Inte än. Snart, jag vrider innan lite. Ja, sista som går vi upp och tar igen. Men märker du också att nu är det lite lugnare för att vi hade den där lilla ja, vi hade den där lilla sekunderna med. Det var typ som att nu kom de hit, nu slutar vi blåsa. Lite så. Ja. Men vi fick i alla fall ett kast på oss, så det räckte ju när vi hade den här vinden. Och sen dör av igen. Hade du den? Fick den? Ja. Du ser. Nej. Hittade han. Det är hullinglöst det där, vet du. Jag kan säga, jag satte den där stenhårt. Jag såg det. Men det, jag tycker att det var extra svårt på hårdbetorna. Var det så? Ja. Kanske vi byter krokar snart. Ja, det är bara att byta.
Men är du uppväxt i Gävle? Nej, Skutskär. Är jag ifrån? Ja. Där kommer jag ifrån. Det där är massa fabriken, va? Ja. Jajamän. Det luktar Skutskär. Men det gör ju inte, alltså där jag bodde, där luktar det kanske 2 gånger om året när vinden låg åt fel håll. Ja. Då luktar det. Men sen, det kan ju bo, det finns ju hus alldeles där i närheten. Jag förstår inte folk som bosätter sig där. Nej. För där luktar det lite oftare. Men jag flyttade nog, jag tror jag flyttade till stan, eller till Gävle när jag var 17, hittade jag någon kille och så gick jag på gymnasiet, så bodde han alldeles typ bredvid. Jag bara, ja, jag flyttar in här. Okej. Okay. Mm. Behöver inte åka buss. Jo, 17 var nog. Mm. Sen dess har jag bott i Gävle. Ja. Lagom. Lagom storstad. Vill inte ha något större, känner jag. Nej, men det är väl ganska storstad ändå, Gävle, vad vill säga. Aldrig varit så lockad till Stockholm. Nej. På något sätt. Som vissa är ju helt galna och vill bo i Stockholm liksom. Det har jag aldrig känt. Men sen kanske det beror lite på vad man, ja, men vad man har för mål, tänker jag. Alltså vill man ha något jobb inom något speciellt område i Stockholm, kanske lite mer utbud så. Ja, det har du väl. Ja. Det bor ju några miljoner där. Ja, det gör ju det. Det finns lite mer jobbtillfällen också. Mm. Men hur är det med, fiskar du mycket i Stockholm? Nej, ingenting. Ingenting? Ingenting alls. Nej. Det är alldeles för högt fisketryck. Mm. Det är för många båtar. Mm. Och nej, jag tycker det är ganska skönt att åka till Norrland och fiska. Mm. Det är ju allt om man för jävla liksom. Ja. Är Norrland. Fel. Allt om för Gävle. Gävle bara, ja, ni är från Norrland. Men nej. I Stockholm pratar du allt om för Uppsala i Norrland. Är det så? Nej. Men Gävle. Gud. Gävle är ju typ Norrland. Nej. Jo. Nej. Jo. Det är ju mitt. Det är mitt i Sverige. Inte här i Norrland, eller? Nej, men. Ja. Pike fight, ja. Jag har ju sett både pike fight och predator fight, och du måste ju ändå vara en jävligt, alltså, älskvärd person att tävla med. Jag menar, jag har aldrig sett Fränstam krama någon så mycket som dig. Nej. Nej, kanske. Carlén kramar är definitivt inte lika. Nej, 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 nej. Men alltså, det är så här. Det har ju tagit tid för, alltså, jag och Tobbe, vi fiskar ihop en gång om året, och det är pike fight. Ja. Ja, första året då hade vi inte ens tid att reka ihop. Det var så här, hopp, hur ska vi fiska ihop nu liksom? Alltså vi känner inte varandra. Det var ganska svårt. Ja. Andra året hade ganska bra rek. Ja, vi började lära känna, alltså det tar ju lite tid. Vet hur man ska kunna skämta med varandra och vad blir för grovt, vad är inte för grovt. Ja, men förstår du? Den biten. Var går gränsen? Så i år, alltså vi har ju, i år känner vi verkligen att, ja, men nu vet vi ju vad vi har varann. Så jag tycker att vi fiskar ju bättre än någonsin på grund av det. Ja, men det så är det jättebra. Är skitkul. Man måste ha en dynamik och, en, och funka bra ihop. Ja. Alltså tänka lite lika och var inställd på samma saker. Jag behöver inte säga så mycket alla gånger, utan bara, ja, men nu kör vi det där. Ja, precis. Det var precis det jag tänkte på. Ja, men lite så. Mm. Men det är någonting som, det tar ju tid att bygga fram det. Så det är, ja, det är ju klart. Riktigt kul. Riktigt kul är det. Men vilken, om du skulle få göra en drömresa då? Mm. Sen så här, hit skulle jag vilja åka fiska. Vad skulle det vara? Förutom att fiska med mig. Okej, då skippar jag den då. Nej, men alltså jag har inte tänkt på ett specifikt ställe. Eller jo, det har jag väl. Fast jag tycker att samtidigt att det skrämmer mig lite grann. Lakadiverna. Och det har jag aldrig hört talas om. Nej, berätta. Det ligger typ vid Maldiverna. Ja. Och där, det finns ju faktiskt några filmer på YouTube. De åker ut och fiskar. Och då åker de ut på en stor så här, typ så här, trä... båt/flotte. Okay. Mitt ute. De åker, jag vet inte om det är något dygn de åker ut på den där. Och sen så bor de där ute. Cool. Och fiskar. Ja. Ja, GT så. Ja. Det skulle jag vilja göra. Och sova på den, alltså bo där helt. Mm.
Det ska vara så himla läckert. Men samtidigt så är jag ju lite rädd hare. Och jag har väldigt respekt för hav. Känner att går någonting fel där ute, ja, men då är det bara tack och godnatt. Lite så. Ja, men jag har ju lite mer det här katastroftänk. Jag vet inte om det har med mitt jobb att göra eller... Jag tänker alltid det där stora hela. Och jag är tvärtom, jag oroar mig aldrig. Det är Tommy också. Han bara, men kom igen! Jag bara, men hallå, det här kan ju hända. Han bara, ja. En på miljonen. Ja, men det kan hända, säger jag. Hur tror du den är jag? Men då kan man inte gå ut ens. Jo, det kan man ju. Jo, men man kan inte vara dum. Nej, det är klart. Det är klart. Men det hade ju varit någonting. Nej, men jag, alltså, Lackadiverna. Lackadiverna, ja. Coolt. Ja, nej, men jag skulle vilja åka överallt och fiska. Ja. Så är det. Men vem var det som introducerade dig till fisket egentligen? Från början? Ja, från första. Allra mormor. Första. Mormor. Mormor? Ja. Inte morfar alltså? Nej, mormor. Ah, häftigt. Ja. Hon och jag var ute och meta mycket. Ja. Mm. Så det var det enda jag kom på så här, när jag bara, eller hitta på någonting. Jag måste hitta en ny hobby nu. Alltså då, jag hade hållit på med hästar och så ledsnade jag på det, för det blir samma till slut. Ja. Mm. Och så var det sommar och så var jag så otroligt uttråkad. Singel, bara, jag drar och metar. Det kan jag, det är inget svårt liksom. Köpte mig ett spö och mask och så bara började jag meta lite i gavlån. Men sen så, jag fick inte vara själv så länge. Det var några grabbar i en båt som skulle börja prata med. Jag kommer ihåg att jag fastnade i en sån här näckros längre ut med min lilla mitt metspö. Så bara, ska du ha hjälp? Jag bara, nej, det ska jag inte. Du vet, jag orkar inte. Jag bara, nej, jag fixar själv. Men de skulle ändå komma och surra. Och så började vi prata lite fiske. Så bara, men nu lär jag testa och jigga gös. Det finns ju gös här i gavlån. Jag bara, nej gud, jag har aldrig fått någonting på ett kastspö. Så jag, det jag vill meta bara. Ja, men till slut så fick de med mig. Och så fick jag min första gös i gavlån. Sen var det kört. Sen fiskade jag där, alltså så fort jag hade en ledig stund, nattetid då, eller när det var mörkt. Slutade med att jag kunde ta en repa, så gick jag till jobbet, sen hade jag spö med mig, ställde det i mitt omklädningsrum. Och sen så när jag gick hem sen så bara, ja, men då fiskade jag också innan jag gick hem. Ja. Mm. Och sen har det liksom bara eskalerat. Jag var så, häng med till Ljusne och kasta lite drag efter öring. Ja, liksom. Ja, men det är kul. Så jag liksom bara åkt med så där. Sen tog det inte så lång tid innan jag träffade Tommy då. Och då var det ju mer fiske där igenom också. Så att det har varit en liten resa kan man säga. Allt började med ett metspö. Ett metspö och sen vidare till gösen. Ja. Mm. Härligt. Mm. Vad är härligaste fiskeminnet då? Ja, jag har många tycker jag. Jaså? Ja, det tycker jag. Ingen som sticker ut? Nej, inte när man frågar bara sådär rakt av. Alltså, det är väl då jag fick min första tia. För det fiskepasset. Ett sånt pass kommer jag aldrig få uppleva igen, tror jag. Alltså. Ja, det var så sjukt. Det var helt skadat. Alltså, det var som ett fönster när de var helt galna. Det var då Tommy brände den där tåget, fick en på 13,8. Jag fick en på 10. Alltså det var sinnessjukt. Det var 4 timmar när det bara var feeding frenzy deluxe. Okej. Okay. Du vet, jag hann knappt landa med grejerna. Big mama's eating. Ja, det var så sjukt. Och jag var ju så glad, Tommy var ju den som var missnöjd, man hade bränt ett tåg. Och jag bara satt i bilen, jag bara, här är helt stört. Förstår du vad vi har varit med om? Fattar du vad som hände liksom? Ja. Ja, nej, det var magiskt. Det var magiskt. Och sen att du får en sen i tävling. Ja, men det är ju. Det var, alltså, just det, alltså, det var inte bara...
bara själva liksom fisken. Sen att sitta och se det där i biosalong när nästan taket lyfter. För att det var ju på finalavsnittet, så det var ju skitläckert. Hela det, man får ju rysningar liksom. Ja, det var en sån fin gädda, oj oj oj. Så jävla häftigt. Ja. Nej men självklart, alltså sen så min största, det är också absolut, det är ett härligt, härligt Björn. Den där är bättre. Bra, vänta, ska vi ha upp grejerna. Den där är bättre, så är det skärtspolen. Vilken sida vill du ta den på? Den är på den här sidan, den är här. Så, och den kommer nu. Japp. Snyggt. Snyggt! Bra. Det var en fin fisk. Den var bra. Krympt. Beast, boom! Beast paddle! Jag blir hetsig, jag lär ju dra lite kast nu medan du grejer. Det tycker du är rätt i. Jag är här för att fiska. Beast paddle! Ja, där har du spanat in hela dagen. Ja, jag tittar på den här. Jag satt och fan, den måste jag ha. Ja. Jag ska prova, så till slut så, boom! Mm. Häftigt. Vinden kommer på lite grann. Precis det var efter regnet så kom vinden på. Så bara, vi måste upp dit igen. Ah! Det blev en... Vart en bra release ändå. Beastie paddle. Vet faktiskt inte vad den här färgen heter. Golden Roach. Golden Roach, ja men det makes sense. Mm. Lite roachfärg, lite guldflakes i den. Riktigt fin. Mm. Fan vad grymt. Och så försvann vinden. Japp. Damn it. Dammit. Mm. Vi får se till att vara på hotspotsen när liksom vinden kommer tillbaks. Oh, ja. Men nu känns det bättre, för nu står det ju 1-1. Mm, ja, exakt. Och sen lät jag dig ta den första också. Jo, det var gentleman, ja, gentlemannen det som gjorde det, va? Mm. Undrar hur länge jag kan köra den här bullshiten. Nu vart det helt vindstilla. Ja. Jag tror att det är dags att ta en lunch. Jag tänkte precis säga, ska vi passa på att äta när det är vindstilla? Ja, det här är ju, det här vädret vill man ännu inte fiska i. Nej. Om man ska fiska abborre, det vill säga. Men exakt. Det ska vi inte göra. Nej, vi äter, det tycker jag. Vi kan börja med så här. Hur klarar du tävlingspressen? Ganska bra tror jag. Jag försöker alltid tänka på att man ska ha roligt. Jättebra att det är det egenskap. Viktigaste. Mm. Så då liksom brukar det lösa sig. Alltså det är inte kul att känna att man att vi måste vinna. Det är klart man vill vinna. Det är klart. Det vill man ju, annars skulle man aldrig tävla. Nej. Men det är inte ett måste. Alltså det viktigaste är att vi har roligt. Och det blir så mycket roligare att fiska då också. Man måste väl få ha lite roligt och garva. Ja, gud, ja. Så länge man har gjort sitt jobb innan. Ja. Och sen så gör sitt jobb och har din gameplan. Mm. Vad ska du göra? Det är fiske trots allt. Ja. Men jag tror att precis som du säger, försök ha roligt along the way. Liksom. Mm. Mm. Det är sjukt viktigt. Mm. Blir det för allvarligt, då blir det lite bajsnödigt. Liksom. Ja, men skoja inte. Det går inte. Men för att man ska kunna ha roligt under tävlingen, då gäller det faktiskt att man har rekat, har en bra gameplan så man kan luta sig tillbaka mot. Jajamensan. Och sen allting kan ju hända, det kan ju vara helt stendött. Och då är det kanske inte jätteroligt. Nej, men då kan man ju åtminstone säga, ja, vi följde det vi trodde på. Exakt. Ja, exakt. Det är skillnad om man är helt blind och fiskar och säger, jag har ingen aning. Ja, exakt. Då blir det en annan hopplöshet liksom. Mm. Men man ska ju leverera de där timmarna. Ja. Och liksom, jag tror inte folk förstår hur alltså, påfrestande och faktiskt svårt det kan vara ja, att göra det liksom. Ja. Ja. Var lite trög idag ändå. Nej, nu fastnar jag.
Fan! Det här vill man inte ska hända. Nej. Nej, vi behöver inte åka fram hela vägen. De fiskar på så. Ska jag ta en bakom de där stenarna? Ja, men gör det. Ja, men gör det, säger jag. Gör det. Jag står och tittar. Jag tittar på. Då får du ta den där bakom först. Aj! Är vi två? Ja, vi är två. Ja, men det. Nu känns det mindre jobbigt för mig. Ja, det gör det. Nu känner jag mig inte ensam. Jag kände så här, jag tror att jag har tillräckligt med... Nej. Det är så sjukt med fiske, vilken timing många gånger det är. Det är liksom, du bara känner att nu är det rätt. Nu är det rätt. Men nu borde det vara så jävla rätt, tycker jag. Ja, solen har tittat fram. Ja, vi har ätit lunch. Det också. Vi är nöjda. Och det blåser. Lite grann, lite mer. Så ja. Nu vill jag att det ska fortsätta att blåsa så här. Mm-hmm. Ungefär så här, hela tiden. Ja. Men vad gjorde du innan förresten? Innan? Skolan. Vad gjorde du i skolan? Tänker du fritiden då eller? Nej, men gymnasiet, vad körde du då? Då knarkade jag söp. Okej. Okay. Ja. Så var det inte så mycket skolan? Så jag har inte så mycket liv däremellan. Jo, jag skötte skolan. Gjorde du? Det gjorde jag. Men det var på gränsen. Men jag skötte skolan och sen så började jag jobba. Men jag knarkade ju söp samtidigt. Vi hade en sån här fin fasad utåt. Ah. Mm. Så jag skötte mig in i det sista. Du bråkade där 2010. Okay. Det var ute på skogen. Ja, så då hamnade jag på avgiftning och behandling. Så att jag hade inte så mycket till fritid innan, kan man säga. Mellan 13 och 24. Det handlar livet om party. Och fly i stort sett. Ja. Ja. Fast på ett bra sätt. Alltså, det, förstår, man reflekterar inte på att man har något problem egentligen. Man tycker bara fan vad fint det var med att ta lite droger och fly i verkligheten. Men till slut blir det ohållbart. Jo, det är klart. Jag drack ju varje dag de sista 3 åren. Så då hade jag liksom inte så mycket. Så att det är ju samma med att jag varit nykter som jag började fiska. Ja. Du vet, man kommer hem från behandling och är livrädd. Man är livrädd för att man ska få tråkigt, för att det handlar ju mycket om tristess. Ja. Slår ihjäl tiden, speciellt om man är rastlös själ. Som inte riktigt vet vad man ska göra. Mm. Så då började jag ut och promenera. Jag bara gick. Jag bara, kan inte gå, jag kommer gå ihjäl mig. Jag måste hitta på någonting. Då bara, men jag kan ju meta. Så började det. Jag började med gösen. Jag började med abborren. Ja. Abborren började det med. Ja. Och sen kom gösen. Ja. Många sen började du plugga till sjuksköterska? Nej, sen så jag jobbade i 10 år som sjuksköterska. Ja, okay. Ja. För jag vägrar betala min utbildning till sjuksköterska. Att det är inte värt det. Ja. För du får inte något betalt i stort sett. Fast jag läste 3 år på högskolan, det är helt stört. Den är i och för sig jättesjukt, jag måste faktiskt säga det. Så då väntade jag, för att det har ju varit så till och från under åren att de har betalat. En uppdragsutbildning att de ger. Ja. Och det kom där efter 10 år, då hade jag varit nykter i... Får se, 2000... Jag började plugga 2000... Var det 14? Ja, 2014. Så då har jag varit nykter några år också. Så det var ju liksom perfekt. Jag tror ju mycket på att livet ger dig det du förtjänar. Det tror jag på, absolut. Att du får ingenting förrän du är redo heller för det. Så allting har ju klaffat så sjukt bra. Så det läste jag, var ju färdig 2017 som sjuksköterska sen. Så jag har inte jobbat så många år som det. Nej. Men det har ju gett mycket att jobba så länge som undersköterska innan. Ja, det är klart. Man har sett så mycket och gjort så mycket. Annars skulle jag nog inte våga jobba på ambulansen. Nej. Usch, ju längre man jobbar desto mer så här blir man, nej helvete. Allt kan ju gå fel och det kan gå så jävla fort.
Man ser så tydligt på de som är nya sjuksköterskor. De har inte det där. De har inte den breda bilden av allt som kan gå åt helvete. Nej, det är klart. Det kommer liksom med åren. Så att det är väl skönt för dem. Men det blir jobbigt när det väl går fel. Mm-hmm. Kom igen nu då. Nu blåser det ju perfekt. Det gör det. Nu är det bara äta när vi kastar ut maxmål här. Jag tror att det kommer öka bara nu. Mm. Det känns som att vinden är ihållande nu. Ja, faktiskt. Då kommer vinden nu bara öka nu. Mm. Desto mer det ökar, desto bättre kommer vi ha det. Mm. Det roliga med fiske är ändå att ju mer man fiskar, desto mer fiskesugen blir man. Jag blir aldrig nöjd. Jag blir aldrig mätt. Det är helt stört. Man är så här trött. Man har kört så pass länge. Man är så trött. Man var skönt det ska bli en vild dag. Så går man, så sover man ut. Ja. Fram mot den 11 så bara... Fan, ska man inte ut och fiska? Man är fast stört. Ja. Det är något allvarligt fel på en. Mm. Mm. Det är som efter pike fight. Alltså jag var så slut när jag kom hem så bara... Lax, och du vet, jag bara, jag hade till och med kläder på mig, jag bara, jag hämtar mina grejer så drar jag till Älvkarleby. Vad är där fiskar till 12? Det är som där. Fantastiskt. Jag blir aldrig nöjd på gädda eller lax, så är det. Abborre däremot, på en, nu, det är klart. Men det är de är så jävla små. Jag kommer inte ifrån det. Tommy bara, men tänk om du får den på 2 kilo, jag bara, liten fisk ändå. Alldeles för liten fisk. Jag säger för sig samma sak. Så. Men, ja. Nu har jag för sig aldrig fått en 2 kilo. Inte jag heller. Men på lätta grejer måste det vara ganska kul. Kanske. Men nu tar vi i alla fall en större än 2 kilo. Ja, det tycker jag. Gäddgrejer. Ja, det gör vi. Herregud. Är lika ljus klockan 8 som jag det är klockan 12. Jag vill ha den där fisken. Ja, jag vet. Det är därför jag är så här. Jag stod i tanken, fan ska vi köra till 10? Nej! Hade du den där? Sluta! Nej, det var solklart var det. Men sluta! Ja, vad solklart. Varför tog du den inte för? Ja, men det var precis i nedslaget var det. Det var inte bra. Nej, precis i nedslaget. Det var inget snack alltså. Det är att man bara hinner känna betet och så säger det bara bam. Det är så när man låter någon timme eller så utan hugg. Så man inte riktigt någon timme? Med. Jag vet inte hur länge sedan det var jag fick min. Jag har glömt bort hur det känns. Då är man inte på topp. Nu ska det bli gott med god mat och trevligt sällskap hemma också. Verkligen. I och för sig trevligt sällskap här i båten också. Ja. Men det kan ju inte sluta oavgjort. Det går inte. Nej. Det får du inte göra. Over and out. Over and out. Mm. Jag har ju några meter kvar. Ja, allt kan hända på några Allting meter. Allting kan hända. Så! Eller hur? 1-1. 1-1. Ja. Fast en fantastiskt rolig dag på sjön. Ja. Tack så mycket. Ja, tack själv. Ja. Vi får fälla avgörandet någon annan gång. Ja. Det har varit en underbar härlig dag på sjön. Med 2 stycken fiskar upp. Mm. Och 4 hugg totalt. Ja. Det har varit lite otur med vinden. Men så är ju fisket och så är ju vädret. Exakt. Men det har varit kul att få lära känna dig lite bättre. Mm. Måste jag säga. Jag vet ju inte om hur det går nu, så lycka till i Pike Fight. Mm. Och hoppas på att ni tar hem det här. Mm. Det hoppas jag också. Och på återseende till er.